firar att Skår fyller 20 år. Vi har bjudit hit massa gäster, vänner, forskare, praktiker för att höra prata om vad vi har gjort och forskningen kommer se ut framöver, de intressanta forskningsfrågorna inom vårt område som är offentlig förvaltning, organisering av staten, samhället. Till att börja med så är Skår unikt genom att vara just ett samarbete mellan Handelshögskolan och Stockholms universitet. Det här är väldigt viktigt för oss och vi sammanför alltså forskare från de här två lärosätena på det sättet. Och vi sammanför också forskare från olika discipliner och genom att vi har olika disciplinperspektiv så tvingas vi hela tiden att vässa våra argument, att pröva våra synsätt, men vi får också nya infallsvinklar till livs hela tiden som vi behöver då hantera. Vill man förstå hur samhället förändras och vill man förstå vilken roll offentlig sektor har, vilken roll näringslivet har, så kan man inte låsa in sig i en disciplin eller att bara forskare möts, utan man måste träffas över de här gränserna. Enskilda discipliner kan vara jätteduktiga på vissa frågor, men man missar någonting annat. Alltså är man statsvetare kan man vara väldigt duktig på hur staten fungerar. Företagsekonomen är väldigt duktig på hur företag fungerar, men vill man förstå hur samspelet fungerar, då är det bra att man möts. Och då är det bra också att man får träffa praktiker. Det är nyttigt, menar väl vi, att förstå hur vårt samhälle förändras, vilka drivkrafterna är. Var ligger makten, brukar ju folk vara intresserade av. Är det någon idé att vi går och väljer våra folkvalda? Om det är en massa anonyma experter runt om i världen som bestämmer hur vi ska leva, vad vi ska göra. Och sådär. Så att det finns en hög relevans skulle jag säga, både för politiker och för gemene man. Vi hoppas ju att vår forskning är lika relevant då som den är nu eller mer relevant. Jag tror att de problem och intressanta frågeställningar som vi har pekat på under de senaste 20 åren då, pekar också mot, tror jag, områden som är intressant också om 20 år. Det är våra paneler idag kommer handla om globalt, lokalt, experter, praktiker och den typen av frågor. Vi ser fram emot de kommande 20 åren. Vi ser fram emot att mogna ytterligare, men vi vill ju naturligtvis behålla vår fräschör, den vi får genom det mångvetenskapliga mötet och mötet mellan lärosätenas forskare också. Vi kommer att följa upp de här utmaningarna som svensk offentlig sektor står inför och följa upp vad som sker i omorganisationer, vilket inflytande nya normer och idéer och perspektiv får, vad utfallen blir, men också att bredda perspektivet och sätta det här i relief mot större skeenden i omvärlden.